ska bli så himla kul att få träffa Alexandra och hennes pojkvän faktiskt hemma hos dem. Idag ska vi åka och äta middag hos Alexandra och Andreas. Det är första gången vi ska åka hem till dem, så det ska bli kul. Alltså jag hoppas inte att det blir någonting med fisk och skaldjur, för jag äter ju inte det och jag har inte liksom... Har du sagt det? Eller så, jag tror att hon vet det. Är du galen? Jag och Alexandra känner varandra way back. Fast vi tyckte inte om varandra först. Eller så, hon tyckte inte om mig. Jag tyckte väl kanske inte om henne heller så mycket. Men hon var ju trots allt kissy, så hon var ju ändå cool liksom. Nej, men nu, okej, men nu drar vi. Nu den har du fått med allting? Nej, men sen så gick det några år och sen så träffades vi igen på ett event. Och då insåg vi, shit, den här tjejen är skön. Vi gillar varandra. Vilken jävla pissbil alltså. Alltså det är inte sant. Vad är det med den här bilen? Kan vi snälla köpa en ny bil någon gång? Men vi bygger ett stort fet jävla hus. Vi har inte råd med hur mycket vi vill. Nej, men jag håller en bil. Fast den här funkar i alla fall. Det känns bra att hela familjen ska på middag. Ja, men jag gillar det här. Ja, men man känner sig vuxen, man tar med sitt barn och åker iväg på en middag till några vänner. Ja, det känns bra. Hej, det är bra. Utan att fråga om det är någon som har allergier innan, men lax och kantarellpasta? Ja, det blir det superbra. Det enda jag inte äter är fisk. Nej. Jag sa det till Jimmy, jag bara, hoppas inte att göra det precis, för jag har inte sagt det. Men det är lugnt, jag kan småäta lite ändå. Ja. Nej, hörni. Du äter inte fisk på riktigt? Nej, men det är inte att jag är allergisk. Alltså jag bara äter inte det. Nej, men det är ju alltså. Nu skiljer sig ganska mycket med kompisar sen innan Aron. Då kanske det var lite mer att man sågs ut på krogen. Det var liksom nattlivet på ett annat sätt. Nu är det lite mer sofistikerat och välplanerat skulle jag säga. Hör du hur han skiter i brallan? Jag ska bara kolla om det är något i brallan. Jag försöker bara liksom acceptera att det här är din vardag. Det här är... Oj. Vill du kolla? Nej, gud, nej! Alltså, gud, det är så hemskt. Jag borde vara mer chill om sånt här, men jag inser att jag inte är där än. Och så fes han! Så, då ska vi gå och byta din blöja nu. Ja, kan vi ge det till Alexandra? Nej, tack. Det är skitsatt. Jag tycker att det är jobbigt med bajs. Hade jag haft barn, då tror jag att jag kunde ha bytt hans blöja utan problem. För jag hade typ... Men ingenting är äckligt när det är ditt eget barn. Nej, men den här middagen är lite annorlunda mot vad den skulle vara innan Aron. Det känns som att man är mer ansvarsfull och kanske måste tänka steget längre typ. Och fler saker kan dyka upp under kvällen än vad det kunde innan. Som typ bajsblöjor. Han måste äta. Han kanske gnäller till. Alltså det är så sjukt. Ibland så bara ilar det till i mina tuttar. Alltså, nej, men det kan vara för att barnet är nära eller för att jag inte ammat på ett tag så kan det säga ila till. Så nu gör det ont i mina tuttar. Och det skulle inte få mig... Måste amma nu? Nej, jag vet. Nej, måste jag inte. Men jag tror också att då, nu är ett amningsinlägg. Men om jag tar bort det så här rinner mjölken. Nej! För när jag stängs så droppar mjölken. Så det går igenom BH:n? Ja, men du har ju så amningsinlägg, så nu har jag ett litet inlägg här som en liten binda för BH liksom. Gud, alltså såna här grejer tänker man aldrig på så här som alltså nu när man inte är som vanlig. Mamma, liksom. Att man har inlägg i BH. Nej. Självklart får man offra lite som småbarnsmamma, så är det ju, för att hans behov går först. Jag vet inte om jag ska säga offra riktigt. Det är ju bara kul. Och jag lever på mitt liv helt ärligt ganska mycket likt som jag gjorde innan Aron. För det funkar. Ja, skål hörni för att vi fick komma. Vi har ju planerat det här ett tag. Eller vi har ju försökt planera det här ett tag, känns det. Vi har pratat om det. Mm. Ja. Jag tänkte precis säga, ska han ha lite mat? Men sån här mat äter han ju inte än.